Och jag vill bara säga, om det är någon som får feeling liksom och behöver börja stretcha mitt i allt, alltså gör det. Det är supervälkommet och dessutom supermodigt. Vilket inte ens ska behöva vara. Men vi är liksom förebilder för varandra. Jag är här för att påminna dig om att du är ingen robot. Du är ingen robot, du är en människa. Och hur töntigt och löjligt den låter med att fokusera inåt och på hjärtat, så är det på riktigt. Det är liksom vår psykologi, du kan liksom inte fly från det. Det spelar ingen roll vad du studerar för något, vad du kommer jobba med i framtiden. Allting handlar någonstans om det här. Människor har känslor. Känslor får vi av hur andra människor beter sig mot oss. Känslorna blir en del av det som fylls in i oss. Och det är det som till slut blir fokus i våra liv. Så om du vill ha ett bra liv, liksom kunna göra ditt bästa, levla, så gäller det att ha bra människor omkring sig som är grundläggande schyssta. Jag ska måla upp den här bilden så du förstår ännu mer. Alla människor har vissa saker gemensamt. Det första är, alla är flockdjur. Det betyder att ensam är inte stark. Ensam är bara förbannat ensam i jakt efter att få vara med. Du har säkert i ditt liv träffat följande karaktärer. Nu kommer jag berätta olika överlevnadsstrategier som vi människor kan ta till när vi känner att vi får inte vara med. Vi blir inte accepterade för dem vi är, utan vi blir liksom utanför. När jag beskriver de här så ska du inte tänka att det är hundraprocentigt, men det är väldigt, väldigt vanligt. Som flockdjur behöver vi andra för att fungera. Ett vanligt överlevnadsbeteende är klassens clown! Shit, vad kul allting är! Allt bara rinner av mig hela tiden. Jag liksom gör skämt av allting. Det finns en anledning varför till exempel komiker och skådisar, om man läser vad de har varit med om, så det är väldigt många som har blivit mobbade. Förstå grunden, förstå hur logiskt det är någonstans. Om jag märker, och jag ska vara i din klass, att du eller vissa andra går på mig och ni liksom förlöjligar mig kanske om någonting, hur jag pratar, hur jag ser ut eller något, då är det ju lättare för mig att ta ägandeskap kring det här. Så om du retar mig för att jag har en ful näsa, om jag har det i min, liksom, att det är lagt åt mitt håll att våga ställa mig lite på scenen, så kommer ju jag driva med min egen näsa. Vet ni varför? För det gör mindre ont. Det gör mindre ont att jag säger skiten än du säger skiten. När jag jobbar i skolor med många mörka elever, så är det väldigt vanligt, och jag försöker tala om för dem att nu gör ni ju helt galet fel, för de kallar ju varandra för N-ordet och tycker att det är okej. Det är aldrig okej. Och då säger jag till dem, gör inte det, därför att då kommer du lära andra att det är okej. Men en sak att ta med sig är att det är lättare att de säger mellan varandra än att någon annan kommer och säger skiten. Det är samma princip.